25 minusgrader, men det stora problemet är att huset har täckts av is och familjerna som bor där kämpar förgäves för att få hjälp av myndigheterna. Det är 20 minusgrader här och ännu kallare på nätterna. Den här nedfrusna byggnaden finns i Irkutsk i Sibirien. Den ser helt övergiven ut, men sanningen är att det bor 4 familjer här. I ett fönster finns ett rop på hjälp. Боимся, понимаете, вот за это боимся, что будет с нами. Вот за это боимся. А так-то тепло, отопление есть, ну, вода, все есть, но боимся. Мы же не будем так-то наверху, что творится. Видите, что? Здесь опасно даже жить. Orsaken till den här situationen är ett byråkratiskt haveri. Från början var det personalbostäder, men när militärskolan lades ner 2009 flyttade de flesta härifrån. Försvarsdepartementet vill inte längre ta ansvar för byggnaden, men inte heller kommunen. Allt underhåll de senaste åren har utförts av de boende själva, men det har uppstått vattenläckor och skador på värmesystemet. Lokala myndigheter håller på att lösa den akuta bostadsfrågan, men än så länge får familjerna bo kvar här och kämpa mot kylan. Администрация обращались в городе Иркутск, и потом везде обращались, в Москве тоже писали. Москва ответ проходил, говорил, пусть город решает. А город, видите, вот нас так оставили.